ibland kan man ju klaga på tunnelbanan i Stockholm, men det här är ju någonting annat. Det här är liksom typ en tunnelbana som har kommit in folk till mässan. Det sjuka är också att vi passerade typ 5 gånger så många innan vi började filma. Så det är... alltså det är helt galet. Vi är en av de få som går åt andra hållet, för vi ska faktiskt inte till mässan idag. Vi ska till ett hotell som heter Grand Hyatt som ligger ungefär 30 minuter bort med tunnelbanan. Eller motsvarande kanske en timme med taxi. Så tunnelbanan är faktiskt fantastisk här på det sättet att man undviker trafiken och man är miljövänlig samtidigt så att säga. Ja, den är väldigt snabb och välordnat. Det är så att säga dag 2 på Dombitex. Och vi ska besöka Corsair först på morgonen. Sen har vi under dagen har vi NZXT. Ja. Fantex. P-Hantex. P-Hantex. Och efter Fantex har vi möjlighet att springa runt lite på Hyatt och scouta ut vilka andra som är där. För det är lite oklart. Vissa har flyttat till mässan och vissa är på andra ställen helt enkelt. Det finns ju alltid lite små roliga liksom, tillverkare som man kanske inte har planerat att besöka. Ja. Så man glider in i ett rum lite på... Ja, men lite på måfå. Ja, men lite så. Det här var kul. Precis. Klassiken brukar vara typ så, där är Antec. Så går man in där och så bara, det där var Antec. Ja, det är men de ska ju tydligen vara bättre i år, säger de. Mm, men det sa de förra året. Ja, det sa de förra året. Men då gled vi faktiskt in på riktigt av misstag. Vi trodde att det var Fantex, tror jag. Ja, precis. Och så bara, men det här är inte Fantex. Nej, det här... Det här är ju Antec. De tittar på oss lika förvånat och vi tittar på dem jätteförvånat. Och bara, nej, nu är vi fel. Här har vi. Tunnelbanan, där kommer en tunnelbana, den är full. Som tur är så är det här slutstationen, eftersom vi bor vid mässan som är den sista stationen. Står vid sidan och visar. Precis, de har faktiskt väldigt, väldigt bra angivelser här på marken. Att man inte ska stå framför dörrarna som man gör i Stockholm. Och vi är ju väldigt duktiga och följer anvisningarna. Men ja, nu ska vi åka tunnelbana, så ses vi på andra sidan. Ja, det tog ju ännu lite längre faktiskt än vad vi hade förväntat oss. Men vi tog höjd för att det skulle ta längre tid. Det tog nog nästan en timme faktiskt i slutändan. Vårt tåg tog sig ur trafik också. Så, och det var lite... Men nästan för en timme sen. Ja. Så det är kul att du är lite mer tidspessimist. Ja, exakt. 9.57, vi ska vara där 10. Det duger. Där är Taipei 101. Vi ska faktiskt dit lite senare. Vi ska på ett lanseringsevent med Fractal Design på typ så här 86:e våningen eller någonting. Ja, det är jävligt. Det är lite roligt ändå. Jag är inte jätte förtjust i höga höjder. Men lyckligtvis så sitter byggnaden fast. Ja, den gungar i och för sig lite ibland. Det skulle ju vara skitkul om de bara, men launch event det. Vi ska sparka ut ur fönstret med bungee jumping. Det tror jag dock inte. Nej. Sagt att det blir lite prat, lite plockmat, lite titta på utsikten. Lite bubbel kanske också. Lite bubbel om man får väl se. Så ska vi leta oss fram till hotellet som vi tror är runt hörnet här. Och som vanligt, vi har någon form av förbannelse över oss den här mässan. Att varenda gång vi tar ett steg utanför dörren så börjar det regna. Ja, exakt. Det har börjat strila lite smått och det ska regna ganska mycket idag tror jag. Så vi får se hur vi klarar oss eller om vi blir... blöta och är blöta resten av den här resan. All right, Corsair. Mycket grejer alltså. Det är väldigt stissigt här inne. Som de sa när vi kom. Japansk media är här så det är lite tjockt. Gamers Next är här också så det var ett stort entourage kan man säga. Vi går runt så kan vi visa vad de blablade om. Corsair Custom Labs, de har ju börjat mycket, mycket mer med hur ska man säga att kunna skräddarsy sina gamingtillbehör och så vidare. De köpte ju Drop förut, vi kommer titta lite närmare på det senare med lite mer påkostade DIY-lösningar på tangentbord. Men Custom Lab är egentligen att du kan beställa ett skräddarsytt tangentbord utseendemässigt från Corsairs webbplats. Till att börja med kommer det bara vara via Nordamerika, men tanken är att du kan ta sig en mus och så kan du välja mellan lite olika färger på knapparna eller vad du vill göra. Och lite olika utseenden på tangentborden. Och det följer ju samma tema som deras handkontroller i deras SCAF-serie. Så helt enkelt mer skräddarsydda kringutrustningstillbehör av olika sorter. Lite oklart när det kommer till Europa. De ska vi testa vatten först hur det är i Amerika. Vi kan ju gå bort till drop-tangentborden. De har ganska schyssta tangentbord faktiskt. De står här borta. Ser vi att klämma oss förbi? Det är väldigt viktigt.
Kör. Det här är då det som de gör under varumärket Drop. Då är det lite mer påkostade grejer med liksom väldigt, väldigt skön känsla. Man köper liksom en basmodell och tanken är att man då kan bygga på den med andra moduler. Lite kolfiberaktigt, lite det här stuket, andra inlägg. Känns väldigt trevligt faktiskt, måste jag säga. Och kul med det här. Att man liksom kan börja enkelt. Det här är inga billiga grejer som så. Men att man kan bygga på det med massa olika varianter och sådär. De kör även en Sagan om ringen variant här. Jag diggade det här handlovsstödet. Lite epoxy resin. Väldigt snyggt faktiskt. Vi kan väl ta det här chassit här borta också kanske. De håller på att refresha sin chassiline lite grann. Och den senaste är det här chassiet som heter 3500X. Som jag tycker ser ganska trevligt ut faktiskt. Det är ganska nätt. Och grejen är att det är stöd för BTF, Project Zero och Gigabyte Stealth då. Som man har backconnect på moderkortet. I det här fallet så demonstrerar man ju då med IQ Link. Vilket gör att det bara går en kabel från de olika fläktarna också. Så det blir ett extremt klint bygge ihop då med det här Asus BTF. Där vi har alla kontakter på baksidan av moderkortet. Och grafikkortet också har kontakten kopplad till moderkortet. Det ser väldigt, väldigt klint ut. Och chassit i sig ser också väldigt trevligt ut. Så det känns som någonting vi borde kika lite närmare på sen när det lanseras senare i sommar. Här borta där det är en väldigt, väldigt stor crowd. Är väl liksom, hur ska man säga, paradnumret på chassisidan. Kanske inte det de kommer sälja mest av. Det är deras nya mastodontchassi 9000D som egentligen följer upp 1000D. Och det har plats för ungefär 23 stycken radiatorer och dubbla system. Det är i princip hur mycket utrymme som helst i det här chassit. Det är helt bananas. Ja, ni ser. Det är som att gå in i en lägenhet på baksidan. Väldigt exotiskt också med 4 stycken pumpar i loopen. Och reservoarer. Det är ganska häftigt faktiskt. Lite längre bort här så har de nätagg. Och jag tror att det är i alla fall en grej som många kommer att bli lite glad över. Det är att många kanske har märkt att deras SFX-serie, SF-serien, den har ju försvunnit från handeln. Den har i princip utgått. Och det finns en god anledning till det här. Det är att den har kommit en ny modell som också heter SF. Och den kommer hela vägen ut till 1000 watt. Den förra var ju upp till 750 watt. Nyheten här är att den är ATX3.1-certifierad. Man får 12 volt high power direkt på nätagget. Det är nya sådana här mikrofit-kontakter som är lite nättare. Överhuvudtaget en uppgraderad plattform för moderna system helt enkelt. Så det fanns en god anledning att den försvann. Så det är väldigt trevligt, för jag tycker verkligen om SF-serien för mindre SFF-byggen. Så jag tror det här kan bli en riktig hit, speciellt nu när det finns en 1000 watt om man vill bygga riktigt så här superhögpresterande system. Något annat som kommer också, ska se om den finns här. Det är bara Shift-serien. Ja. De hade inte den här stående så här. Vi får se om vi hittar den sen. Vattenkylning. Då har de tagit fram en till line som heter Titan. Och det är inte en ASTEC-baserad design, utan de har tagit fram en egen pumplösning då för den. Så tanken är att den ska komplettera deras high-end-system som en form av mellanklasssystem helt enkelt. Men det finns fortfarande stöd för IQ Link och så vidare med fläktarna. Ja, bara för mer möjligheter. Och en av de stora grejerna med den är att den har en utbytbar lock på själva pumphuvudet. Så man kan sätta dit antingen en DRM-fläkt, bara RGB-belysning eller en LCD-skärm helt enkelt. Så, ja. Lite längre bort är mer tillbehör till, ja, men dels till både IQ Link men också för de som inte har IQ Link. Det är såna här ljusstrips som man kan sätta på kablarna. Och då är de lite modulärt uppbyggda så att, säg, alla ljusstrips är ganska smala, det är de, om man tittar på de här uppe. Men de går att koppla ihop så man kan göra dem bredare.
så har man exempelvis en 23-pinskabel så kan man länka samman flera stycken då för att göra den till en tjock. Så man behöver inte ha flera olika tjocklekar för olika kablar utan man bara kompletterar med fler tunnare. Ändå ganska snyggt. De har också, de kompletterar med flera fläktar som är IQ-Link-kompatibla, lite mer högpresterande fläktar, en tjock variant på 30 mm och även en mer instegsvariant med SRS ARGB, men det är en vanlig trepinshistoria. Men tänk tävla lite med Arctic P12 i deras ARGB-historia, lite billigare grejer helt enkelt. Corsair One har de lanserat sedan tidigare, de demonstrerar med lite så här hur man kan göra med lite custom frontpaneler på den. Då säljer de då via Origin, deras PC-tillverkare helt enkelt. Jag ska ha Christ-systemen då. Sedan tidigare, sedan ganska många år tillbaka så äger ju Corsair Elgato också, och Elgato är väl någonting som har gått väldigt bra för dem under pandemin eftersom alla skulle streama av webbkameror och streamdecks och så vidare. Det de visar här borta är egentligen en, det man kan kalla för en praktisk applikation av AI. Vi går ju runt och letar mycket efter vad ska vi använda AI till, men det här är väl ändå ganska smart. De har en teleprompterlösning och så har de en AI-modell som ligger i bakgrunden som lyssnar på vad som sägs av den som håller på att spela in. Och tanken då är att när du läser manuset så läser den av samtidigt vad du säger, så den vet var i manuset du är. Och sen scrollar den teleprompten uppåt. Precis på samma sätt, om du ser någonting i manuset som du inte vill nämna i videon, du känner att vi hoppar över det här och bara hoppar vidare i manuset, då känner den av det så drar den upp det i teleprompten. Det är ändå ganska smart. För teleprompten kan vara, det är väldigt kraftfullt att använda, men man måste, om man bara har ett jämnt tempo på den så kan det vara svårt ibland att hänga med. Så att den gör det dynamiskt är ändå ganska smart. Längre bort, egentligen inga nyheter, det har de visat sedan tidigare. Det är deras lifestyle-varianter av Elgatos ekosystem med de här lite mer avrundade vita streamdexen och webbkamerorna och belysningssystemen. Så, ja, det har jag sett det förut helt enkelt. Men ja, sista grejen som vi faktiskt missade. Corsair, de håller ju på och försöker förvärva Fanatec. Och för er som inte vet vad Fanatec är så är ju det en sån här riktig high-end-tillverkare av racingrattar och baser i racingrattar, så direct drive-system. Den affären har inte gått igenom än, men jag tror att Corsair är ganska säker på att den kommer att gå igenom, för de har redan börjat med sin satsning på simracing. Och de har faktiskt tagit fram ett nytt ekosystem för såna här som man säger, playseats, alltså simriggar med stålramar för att kunna montera stolar, skärmar, växellådor. Vi ska se om vi kan kika lite på de här. Om du ser så här så finns det då den här playseaten. Och den, ja, kan du? Oj, oj, oj. Vi ska se. Choose the handle. Ja, yes. Just like a car. Ja. That's great. Gas, brake. Ja. Yeah, you want to try? Sure, let's go. Ska vi se. En liten disclaimer. Jag har inget körkort. Men det går säkert bra. That's a quick trick. Ja, men det där gick ju bra. Men som sagt, det finns lite olika, det finns ett bassystem med lite simplare uppbyggnad. Man måste inte köpa med stol, man kan välja sin egen racingstol till systemet. Eller så kan man köpa hela kittet där man kan montera på upp till 3 stycken 55-tums skärmar, ytterligare en skärm längst upp, plats för växelspakar, streamingutrustning, allting. Ja, det var
väldigt mycket här hos Corsair kan man säga. Så vi ska väl luska oss vidare här på det här hotellet. Nästa stopp på mässan är NZXT. Och jag vet inte om ni känner igen det här chassit. Jag gör det i alla fall. Jag får lite så här PTSD-känslor av den här designen. Men det var ett av deras första chassin Guardian. De hade väldigt svårt att få tag på ett exemplar här, så de var tvungna att köpa det lokalt här i Taiwan. En grej med det här chassit var att luckan alltid trillade av. Det gör det på det här chassit också, så jag ska inte ens försöka göra det. Men de gör som ett litet museum över sin utveckling genom åren sedan de grundades 2004. Phantom tror jag ännu fler känner igen. Den är ju väldigt där, ikonisk i sitt utseende, om man säger så. Det var ju innan man började med mycket metall på utsidan, så var det ju väldigt, väldigt plastigt. Sen blev det ju H440, som var väl lite så här stilbildande i att de var ett av de första chassarna som tog bort 5,25-tumsplatserna. Sen hade ju det lite andra problem, som att det inte hade något luftflöde och sådär. Men det var i alla fall först med någonting. Och sen H7an är ju ganska modern, 2022. H6 Flow är ju redan ute. Men det intressanta är att NZXT itererar ju på sina chassin nu för tiden, så de släpper ju liksom, ska man säga, årsmodeller av dem. Och det senaste som de släpper nu på Computex, det är H7an, som har växt en del på höjden. Och man har skuffat om lite här kan man säga, för det följer ju inte riktigt den här designfilosofin som de flesta chassin gör nu, där man har den här plåten i botten och en separat kammare då för nättaget på det sättet. Istället har man öppnat upp botten så man kan montera fläktar där, eller eventuellt en radiator så det kan flyga rakt upp då. Och tanken då är att de har flyttat nätaggregatet istället, och vi kan kolla på den här modellen här, så att det står upp istället. Jag tycker det är en ganska schysst lösning ändå. Det är ju ganska, det börjar bli lite föråldrat lite det här med den här separatorplåten, som ibland används då för att montera SSD-enheter som ingen har längre. Det är ingen som köper en vanliga liksom 2,5-tums SSD längre, så det är lite fånigt. Andra grejer de visar är sitt unibody-koncept för fläktar, där man slår ihop fläktarna på en ram, så det är bara 4 stycken skruvar, en kabel som löper ut, och den går till deras nya fläkthubb då, så tanken är att man ska kunna driva upp till 4 stycken sådana här unibody-fläktar på den här fläkthubben. Och har man inte fläkthubben så kan man använda den med den där adaptern, och då får man ut en vanlig 4 pins och en vanlig sån här 5 volts ARGB-header. Så man måste inte använda sig av NZXT CAN om man inte vill det. Och den här finns ju lite olika utföranden här borta. Antingen 360, 280, 240, 2 stycken olika färger. Ändå så här, säkert ett ganska smart sätt att, liksom, att kostnadseffektivisera fläktarna också. För man behöver inte göra sådana här interconnect-system exempelvis. Så, och de flesta köper väl egentligen bara ett sånt här paket och sätter på sin radiator, och sen är man glad med det. Släpper ner fläktar, ett för högt statiskt tryck på radiatorer exempelvis. Jag tror det var en dubblering av statiskt tryck från den tidigare varianten. Det finns i 120, i 140 och sen en annan modell då med en annan design på fläktbladen som är gjort för chassin, för luftflöde helt enkelt. Nätaggregat, nya nätaggregat. De har arbetat tillsammans med Channel Well Tech, tagit fram en ny design. Upp till 1500 watt, 80 plus platinum, men enligt Cybernetics-certifieringen så klarar den titanium. Trevligt. Kommer även en gold-variant upp till 1200 watt. Kommer vitt också. Det är ironiskt nog det första vita NZXT-agget till igen, trots att de är väldigt, väldigt inne på att göra vita chassin. Ja, det var väl NZXT helt enkelt, så vi ska kila vidare. Så där då har vi varit hos NZXT också, och vi har betat av Corsair där nere. Ja, var det någonting du tyckte stack ut hos Corsair? Ja, alltså det som stack ut mest var ju det som var störst. Det är chassit. 9000D. 9000D, ja. Det är väl en spirituell uppföljare på gamla 900D. Ja. Vart ska vi någonstans? L. L ska vi till. Bra. Ja, men precis. 900D var ju en av mina favoriter från för några år sedan. Ja. Typ 10 år sedan. 9000D. Väldigt trevlig låda, men sen så tycker jag om också deras grejer med drop. Jag tycker också att det liksom, nu äger ju de drop, så det är inte en collaboration per se. Nej. Men just det att de låter det vara lite fristående märke med lite mer high-end tempoord. Ja. Jag tycker det var fräscha. Ja, jag är lite faktiskt ledsen att de inte kan göra med att de inte släpper med nordisk layout ännu. Ja. Men det kommer väl på sig. Ja, men det är väl, måste väl hitta lönsamhet och sen. Så, ja, ja, precis. Såna artisan keycaps. Exakt. Som fanns med. Häftigt, Saga och ringen tema. Ja, verkligen. Nu börjar hissen vara full där. Ja, vi fyller upp. Men NZXT då? NZXT, jag tyckte om deras nya chassi. Ja, H7. Som var väldigt, väldigt trevlig.
ska se, vad kan jag sätta? Just det. Jag tror, ja men det står ett sånt på kontoret, jag ska köra någon recension av det, ja, framöver. Jag gillade fläktan också. Ja, just det, de här unibody-historierna som är ihopsatta. Ja, jag tycker ändå, vi har ju en sån från Coolmass som ligger på kontoret som bara skickades en gång förut. Det är väl ändå ett smart sätt att få en integrerad lösning så att säga, med flera stycken fläktar. Så. Jag tycker det. Och det blev lite så att jag funderade först på varför gör man det på det viset istället för att ha ett system med separata fläktar och monterar ihop med magneter eller andra interconnects. Men ju mer man tänker på det så är det egentligen ganska logiskt för att du får ner kostnaden ganska rejält om du istället kan ha det som sitter ihop. Just det. Utan att utveckla liksom ett proprietärt signalsystem med magneter eller dylikt. Ja. Nu ska vi käka lunch, ja, och sen ska vi till Fantex. Ja. Nu har vi äntligen fått lite mat i magen, lite mer pigga, och Fantex. Jättemycket grejer, jättekul att se, väldigt varierande också. Fantex har ju börjat syssla med fläktar sedan en tid tillbaka. De började med sina flaggskeppsfläktar, det var väl egentligen då det verkligen satte igång och folk fick upp ögonen för att Fantex faktiskt kan göra fläktar, om man säger så. Men det de vill göra just nu är egentligen att expandera. Vi kan ju börja egentligen med deras, att kalla dem för budgetfläktar är väl kanske att ta i. De känns ändå ganska välbyggda, men de lågt prissatta kan vi kalla dem för. De har ju RGB-fläktar sedan tidigare med D30-serien. De är ju ganska dyra dock om man ska köpa dem i lösvikt eller trepack. Och tanken då med den här nya M25G2-serien är att hitta någon form av, för den som är lite mer prismedveten om man säger så. Man kan väl säga att Arctic har den här marknaden ganska starkt med billiga fläktar. De här modellerna ska kosta runt 11 euro styck, eller tre pack för 30 euro, finns i 120-140 mm. Men det som är roligt är att de går att koppla ihop. Dock inte med terminaler, för att det kan man inte göra i den här prispunkten om man säger så. Däremot så använder den sig av som plastpluppar på insidan så man kan slida ihop dem. Och sen är det en kabel som man kopplar ihop dem i slutändan sådär. Så kan man koppla ihop tre stycken fläktar. Och sen skruvar man ihop dem och sen sätter man på sådana här skydds mojänger så att man inte ska se skruvhålen. Lite som deras D30-fläktar helt enkelt. Och resultatet ser ni ju där borta. Det ser ju ganska stilfullt ut om man gillar RGB. Så är det en sån här Infinity Mirror-effekt också i mitten. Och när vi ändå är här borta så kommer vi in på det som Fantex kallar för Nexlink. Och det är ett nytt ekosystem helt enkelt för fläktar och RGB-belysning. Och nu känner vi alla bara nej, inte ett till ekosystem. Vad håller de på med? Räcker inte med alla som finns redan nu. Ja, men så här, Fantex har generellt sett haft en approach där deras produkter ska vara lite mer tillgängliga även för användare som inte använder deras produkter, så de ska vara kompatibla med andra saker, och så är fallet med Nexlink. Det handlar mer om att skapa en standard som funkar med företagets produkter där du kan använda en kabel från fläkten med både RGB och fläktstyrning och drivning och koppla in till en hub då. Men du kan också använda exempelvis en adapter och koppla in en vanlig 4-pins med en sån här 4-pins RGB-header in i hubben också. Så allting funkar, och sen kan du då styra allting med Fantex mjukvara som de visar här borta. Som enligt utsago ska vara väldigt, väldigt lättdriven av datorn. Det är mycket fokus på att den inte ska vara så resurstung. Vi får väl ta dem på orden helt enkelt. Vi vet inte. Man måste ju testa den först helt enkelt. Men det känns ändå som ett ganska vettigt system. Och detsamma egentligen med de här fläktarna, att de kommer ju bara med de här terminalerna direkt. Men det medföljer adapter för att mata ut 4-pins PWM och en 4-pins, eller 3-pin är det väl på 10 volt tror jag, till RGB. Så smidigt. Lite billigare än de andra grejerna också. Så jag tror väl att det här Nexlink-systemet skulle definitivt kunna funka. Och speciellt för den här lite mer, ska man säga, inte budget, men lite mer prismedvetna marknaden om man säger så. Och på tal om det så, P400-chassit har ju varit en hit bland de som inte vill lägga så här supermycket pengar på ett chassi. Och de refreshar den här i form av G400A och G400N, som egentligen är samma chassi med lite olika tillbehör kan man säga. Det man har gjort egentligen är att man har gjort om fronten med lite mer fokus på högt luftflöde. Man har gjort om det här gallret. Det var ju sån här finkornigt galler som användes som luftfilter förut. De har gjort det de kallar för brick design. Och sen är det ett filter bakom. Det här tycker jag är ganska snyggt, för det är bara 140 fläktar som medföljer chassit. Och det är tre stycken 140 fläktar som medföljer de här D25G2. Så har man liksom täckt över skruvhålen, så det blir en ganska snygg estetik måste jag säga ändå. Det ser väldigt, väldigt stilfullt ut. Just den här modellen som heter N, den är även en till liten finess eller estetisk touch, och det ser man här på baksidan.
det är att baksidan har en härad glassida där man liksom har blackat ut hela utom den här sektionen här där man kan se då 24-pinskabeln, och då medföljer det som en liten plastchutamaräng som ser ut så här. Så man liksom lägger, då vill man ju ha individuellt slivade kablar givetvis då. Men så kan man bara slänga in dem där, så kan man se det på den sidan. Det är väl ändå ett ganska bra sätt om man nu måste absolut ha glas på den här sidan. Och det här chassit medföljer även den där Nextlink-hubben. Och det är faktiskt den enda produkten som kommer ha Nextlink-hubben till en början. För de kommer inte sälja den här hubben löst nu, utan den kommer komma senare under året. Den här A-modellen blir ju lite billigare då. Den kommer ligga runt 100 euro med de här följande fläktarna. Men då är det en vanlig stålpanel på sidan. Ingen medföljande hubb. Ja, så om man inte vill ha glas och hubben så kan man ju kika på den helt enkelt. Det kanske mest upphetsande chassit hittar vi väl här borta skulle jag säga. Det här är nya Evolve X2. Evolve X var ett av deras flaggskeppschassin förut. Nu har de tagit det vidare till liksom, hur ska man säga, 2024 års trendstandard. Det vill säga mycket härdat glas. Men inte bara liksom det här vanliga akvariestilen, utan även på andra sidan. Här borta. Det här tycker jag är extremt snyggt gjort. Där man liksom har routat kablarna ner med det här lilla skyddet här. Och det här är inte final på något sätt, utan det här är fortfarande i prototypstadiet ska sägas. Men alltså, jag tycker estetiken hos det här chassit är otroligt bra. Eftersom det inte finns några fläktar i fronten, inte på sidan eller så, så blir det ju bara underifrån då som fläktarna kan flytta luft. Och då har man lyft upp hela chassit, för den står liksom på en pedestal nästan. Så det finns ett ganska stort utrymme där under att för fläktarna att blåsa igenom. Mycket feedback från folk som har kommit hit säger att det där kommer bli jättevarmt. Det kommer vara jättedålig ventilation i det här chassit. Och så, jag vet inte. Fantex säger att det är inte det, utan det funkar väldigt, väldigt bra faktiskt med de här fläktarna i underkant. Och säg fläktar här i toppen med en radiator också. Vi får helt enkelt se till när chassit lanseras, vilket är under Q4 när de har strukit ut alla grejer de prototypar just nu. Men väldigt snyggt, speciellt den där med lite kopparbronsaktig. Väldigt, väldigt stilfullt. Vi sa åt dem att ni borde ju haft ett 4090 Founders Edition i den här silverfärgade. Men då sa Fantex att vi vet, vi försöker få tag på ett. Vi hittar inget. Det är lite svårt. Så vi ska kolla här borta, så vi kan smyga förbi här sen de håller på och filma någonting. De har ju släppt lite uppdaterade chassin av sin NV-serie också. Här är NV9 Mark II. Och där är NV5 Mark II. Så lillebror och jättestorbror. Och det som är nytt med Mark II, det är egentligen att man har lagt till stöd för såna här backconnect-modikort. Alltså BTF, Project Zero och Stealth. Och det görs ju väldigt bra i de här chassierna, måste jag säga. Speciellt tycker jag det här NVNI-bygget nu. Nu är det inga andra komponenter, men det bara verkligen smälter liksom in i chassiet. Jag tycker det är extremt snyggt verkligen. Och det de demonstrerar i det här NV5-chassiet, det är faktiskt också en ny produkt. Det är det här custom loop-systemet. Och det är en ny produkt som heter Glacier Easy Fit. Och tanken här är att göra det lättare för folk att ge sig in i custom loop-vattenbygge helt enkelt. Och paradnumret här är ju de här Easy Fit-kopplingarna, så kallade shark fin-kopplingar. Och det är ju snabbkopplingar helt enkelt som man trycker in i ett vattenblock. Så då har det stöd då för antingen hard tubing 16 mm eller soft tubing 16 mm. Och de ser ut så här, Sharkbite. Så när man trycker in den så åker de här metallöglorna ut igen på insidan. Så då tar man den, trycker in den. Sitter. Ska vi se om man kan göra det här. Så lossnar den när man trycker in den. Väldigt, väldigt smidigt. Det här var en ganska stor grej för många, många år sedan. Men de var inte alls lika rigida som de här. De hade en tendens att lossna. Och tanken då är att de ska sälja färdiga kit med pump-reservoir-kombo, radiator och CPU-block. Och sen får man då välja att köpa till GPU-block. Alltså det skiljer sig mycket beroende på vilken parten tillverkar och vilken typ av grafikkort man använder. Men det här konceptet tycker jag känns ganska vettigt faktiskt. Det är nästan så jag själv blir lite sugen på att testa på att bygga en custom loop igen faktiskt. Så det kommer finnas lite olika varianter av det här också. Lite olika prisklasser helt enkelt. Prototyper är kul. Stor fläkt. Det här är deras prototyp av sin T30-fläkt. Det här flaggskeppet. 140 mm. Men de håller fortfarande på att de har gått igenom så här
10 plus iterationer av den här fläkten. De är ett partnerskap med Sunon. Ja, för er som inte vet vilka Sunon är, som är en jättestor fläkttillverkare, väldigt välrenommerad. Och de håller på att försöka få ut den här i år faktiskt. Så det ska bli intressant att se. Se om de kommer, nu verkar ju faktiskt Nocto vara klara med sin fläkt, men annars hade jag kunnat sagt att de kanske blir klara före Nocto. Vem vet. Litet chassi. Entor Pro 2 XL. Som baseras på deras, ett av deras tidigare flaggskepp, men där man har liksom tagit bort vissa estetiska grejer som ökar kostnaden och bytt ut dem mot plast. Tanken med den här är AI, nej men tänk workstation, lite server processing. Ska få plats väldigt stora moderkort, väldigt mycket grafikkort. Väldigt mycket saker helt enkelt, ett väldigt maffigt chassi helt enkelt. Ja, nej men det var väl ungefär det skulle jag säga här hos Fantex. Det var väldigt mycket grejer, kul variation på sakerna. Och det som verkligen var, det som stack ut var ju Evolve X2 måste jag säga. Vi har varit hos Fantex. Helt skönt. Det är alltid angenämt. Ja, nej men verkligen. Det är trevligt. Att det är, ja, det blir lite avskilt liksom. Ja. När man är ute i de här slutarna. Och sen har vi ju ganska god liksom. Relationen, de är trevliga som fast. Ja men verkligen, verkligen. Lätt att snacka med och väldigt stolta över deras produkter och de gör ju bra produkter. Så det är ju kvalitativt så att vi tittar på. Det får man ändå lov att säga. Och genomtänkt. Så, ja, bra. Väldigt kul, väldigt kul. Vet du vad vi borde göra innan vi åker ner? Vad borde vi göra? Här borta. Här. Där är Antec. Ja. Där är Leo också. Hej Leo. Kolla, Infinity Mirror. Vi går in och kollar. Det var ändå värt att gå in hos Antec faktiskt. För jag hade helt glömt bort det, men de har ju faktiskt släppt en egen handhållen spelmaskin. Och den är väl inte helt egen handen på hjärtat. Det är ett samarbete med Ioneo som gör väldigt mycket handhållna PC-maskiner i det här formatet. Men det jag gillade just med den här var ju det lite mer nätta formfaktorn. Den är ju extremt mycket mindre än de flesta andra, måste man ändå säga. Och Ioneo har ju mindre varianter i sitt sortiment också. Och att det finns ett tangentbord. Ska man tilta skärmen också. Det här är ju någonting som saknas när man använder Steam Decken. Men det här screen time-bordet är inte så roligt att arbeta med. De har visserligen ett ganska bra AUI att arbeta med. Men så fort du ska ut i desktop-miljö så blir det ju supermäckigt. Jag diggar den verkligen. Så medföljer en docka, tror jag. Och ett case. Rätt snyggt ändå. Spesarna är ju en Ryzen 7 7840U. Vilket är i princip en Z1 Extreme kan man säga, fast i normalt laptoputförande. 16 gig RAM, 512 gigs SSD, det är väl inga superspesar. Men det var egentligen formfaktorn som jag fastnade lite extra för om man säger så. Annars, Antec, det är ju chassin som är deras grej. De har väl inte varit så superrelevanta de senaste åren, men de försöker slå sig in tillbaka igen på marknaden. Och specifikt handlar det om en modell som de har i väldigt många olika varianter av. Och det är den där. C8 heter den. Och ni känner ju igen designen på den. Det är liksom, hur ska man säga, O11 Dynamic-mallen, om man säger så. Och sen så gör de den med lite olika utföranden. Dels den här varianten med träinlägg. Och så gör de en variant med välvt härdad glas. Och så finns det en till modell där borta med aluminium. Så det är liksom, ja, de arbetar väldigt mycket med det. Och sen håller de på att arbeta på en nytt ITX-chassi. Och så ser helt okej ut faktiskt. Och som jag förstår det så försöker Antec att återuppliva sin chassiverksamhet lite mer. Att de faktiskt designar chassin själva. Deras grej på sista tiden har varit att men vi går till den här kinesiska OEM:en och tar det här chassit och så sätter vi vår egen frontpanel på den. Pang, boom. Och det är det. Och det är så här, vad är det för poäng med det? Och speciellt när man är så välrenommerat företag som Antec, då vill man ju liksom göra någonting själva. Och det verkar vara det de gör nu helt enkelt. Men ja, det var väl värt lite besök här i alla fall. Fan vad det regnar. Det gör det. Det är väldigt, väldigt fuktigt just nu. Det är inte så fasligt varmt. Nej, det är ändå så här helt klockan okej. På ryggen säger 23 grader Celsius. Ja, men det är väl ändå ganska rimligt. Ja, det är fukten som tar. Ja, det är liksom, det hjälper inte när det är lite kyligare. Det blir fuktigt. Plus att det inte hjälper att springa runt i de här hotellsvitarna. Nej. Som är inte jättevälventilerade, eller snarare så här, jag tror att ventilationen där är dimensionerad för typ 2-3 personer, ja, som bor i ett rum. Ja, inte typ så här 20 pers, vilket det är i de här sviterna. 20 svettiga journalister som går runt och ska filma. Så här, liksom det blir varmt, ja. Men oavsett, det var väldigt kul.
Nu är vi typ klara på Hyatt för dagen, va? Ja, nu är vi klara på Hyatt. Vi gjorde en liten snabb avstickare till Antec. Hittade deras portabla spelmaskin. Som är visserligen kanske en Ioneo-maskin, men skitsamma. Det var lite roligt, tycker jag. Men jag tycker det var roligt. Det var typ på maskinen. Det var värt att gå in dit. Det kändes mer påkost på sätt än förra året. Ja, men verkligen. Innan har det varit lite så här deprimerande att gå in hos Antec, liksom. Jag har nästan fått feelingen typ av att det känns som att man går till en sån här wholesaler, du vet. Ja, att verkligen. Folk åker dit för att typ, ja, men jag ska beställa 10 000 sådana här, vad får jag för pris, liksom. Nu kändes det lite mer som att, ja, men det var verkligen en showroom, liksom. Så det var kul att se, bara. Så nu har vi lite drygt 2.5 timme. Ja, precis. Innan det är dags för Fractals lanseringsevent. Så det ska hållas i Taipei 101. Ja. Så vi tänkte att vi skulle sätta oss lite i köpcentret här på Taipei 101. Vilket, jag vet inte om man ser någonting här. Ja, där borta är det jättehögt. Så vi tänker att vi går in här, hittar någonstans att sitta, klipper ihop lite videos där kanske. Och dricker någonting kallt. Så ska vi se vad som händer när vi åker upp till frakten sen. Det blir spännande. Det är det. Ja. Det ska bli jättekul faktiskt. Ja, nu har vi varit här på Fractal Designs lanseringsevent och Kalle håller på att ta lite B-roll här på ett av chassorna de avtäckte, vilket är Era 2, vilket var väldigt trevlig överraskning måste jag säga, som Era 1 var ett väldigt snyggt chassi, men som tyvärr leder lite dålig ventilation i botten, och det har man verkligen ser ut att åtgärda till den nya varianten. De avtäcker även en helt ny produktkategori här, och det är ett headset som heter Scape, ett trådlöst gaming headset. Ganska stilfullt. Ser ut så här. Kommer även i en ljus färg som ni kan titta på här borta. Textil aircaps. Ja, men de ser, jag lyssnade lite på den här borta med ett spel också. Jag tyckte ändå att det lät ganska bra måste jag säga. Någonting annat som är lite off-brand för Fractal, men ändå känns ganska naturligt på något sätt i slutändan, är stolar. Som heter Refine. Då har vi en som är med mesh, rygg och rumpa. Sen finns det en variant i textil. Ganska trevligt. Och sen finns det även en variant i Alcantara-tyg som är lite dyrare. De här varianterna här kostar tydligen $549 och den här i Alcantara ligger på $899, så det är lite dyrare. Men både jag och Kalle har provsatt ut den. Spontant känns den väldigt välbyggd och skön. Men vem vet, vi kanske kan få ett testexemplar till kontoret också. Det hade ju varit väldigt trevligt. Här har vi eran igen också. Väldigt snyggt med trä. Och där borta står våra finska kollegor från IoTech och filmar den sista grejen. Och det är chassit Mood, som är ett SFF-chassi som bygger på höjden kan man säga. Med litet fotavtryck med textil på utsidan. Ja, men det såg också väldigt, väldigt trevligt ut. Och det chassit, det lanseras redan den 18 juni. Så den tänkte jag att jag skulle kika på när jag kommer hem från Taiwan. Så det sista till bäst. Den nya Fractal Design Nano North. Rymmer inte så mycket. En Raspberry Pi. Jättesöt och liten. Oj, oj, oj. Dockningar. Gud, förlåt för den här. Oj. Oh, de här hissarna är ju helt mental. Åh, gud. Jag vet inte vad EX betyder, om det är bra eller dåligt. Men man kommer inte hela vägen ner. Man tar en, det är Express tror jag det står för. Aha. En hiss ner till 60 våningen. Vi har på 88 våningen. Det är ganska högt där uppe. Det är svinhögt. Jag tänkte filma ut, men det sjuka var att man ser ingenting. Nej, det fanns ju för molnen. Ja, det är så jäkla muligt ute. Då kommer vi ner. Sen ska vi ta oss ner till nästa hiss som tar oss ner till våning 2. Fantastiskt. Åh, oh, gud. Ja, men det här var ju kul. Ja, det var en roligt event faktiskt. Lite överraskningar. Ganska bra uppstyrt, måste jag säga. Det var... Ja, men
vad ska man säga, med påtänkt med det fake vardagsrummet. Ja, precis. Utsalen och ja. Utsikt med käk och dryck som har varit. Ja. Gud, det kan vara törna. Ja, det är... Normalisa. Ah. Oh, gud, det bronsar han. Nej, men det var väldigt fint och stort. Att de hade dedikerat rum där vi kunde spela in innehåll också. Ja, väldigt bra. Ja. Nu ska vi försöka ta oss vidare och äta middag, tror jag, bestämt. Mm. Så ses vi.